fixat. Jag kunde inte slänga rappen. Oj, det kan inte vara klassiskt spel. Tänk på det här, det är synd. Kom igen, Lolle. Ta det. Nej, det är en sån här klassiker. John har haft nu, vad är det, 8 setbollar. En matchboll så kommer han förlora första. Ja, det är det.